Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Taxen kom precis och hon har hela pälsen full av prickar. Jag kan inte sluta plocka dem. Jag är lite så skadad och de ska inte vara där. Men det är inte därför vi är här. Du, vi ska dricka Mannes baspilsner från Revsunds. Den kostar 19 och så jävla fisk och funkar. 44 centiliter, 5,3%, 19,60 och antrepsnittet var 3,25. Det var 227 incheckningar, så inte jättemycket. Den behöver jag inte mobilen. Mannes balsund... baspilsner. Hallå? Hallå? Ja, oh, nej men det var inte konstigare än så. En pilsner från Jämtland. Det där vi ska testa. Fick jobba lite för att få upp skum. Jag häller inte upp så mycket eftersom jag är skadad och vill ha en skaplig bild. Ja, oh, trevlig färg. Bra vitt skum. Snygg. Luktar lite maltsött. Nej, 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 nej. Ja, det gör det. Nej, doften kommer nog säga... Doften säger att det inte kommer vara så jättebra. Det är inte alltid det är så. Mm. Hej. Nej, inte så farligt som doften sa. Det var det inte. Men den finns viss maltighet. Men den är ändå ganska... bra beska i eftersmaken. Men det maltiga ligger lite tungt, det gör det. Svårt egentligen. Eller inte så svårt egentligen. Maltbasen är lite för påtaglig. Krispigheten hade behövt vara lite mer. Efterbeskan är bra. Maltigheten i munnen drar ner. Inte dålig. Basic 3 kan vi ha lite bättre. Snittet var lite bättre än en 3. Nej, vi plockar ner den på en Basic 3 helt enkelt. Mannes baspilsner från Revsunds. En 3. Tjingeling! Thank you.